Hej igen. Nu har jag en låda med tomma produkter. Jag filmar dem här ganska ofta märker jag. För att jag gillar inte att ha massa skräp liggandes. Så att, och eftersom jag har så kort tid att filma på så är det lika bra att köra. Dessutom har det blivit lite extra eftersom jag hade mitt smink och mitt läppprojekt. De tomma grejerna ligger här. Så har ni redan sett dem så kanske det inte ser superkul att kolla. Jag tänkte jag börjar med de andra produkterna som inte är från de projekten. Först ut har jag den här Biotherm Le Corporel. Alltså Body Milk, en stor flaska med pump. Jag gillar när det är pump på Body Lotions och den här gillar jag. Den är lätt och den luktar citrus och den är jättebra. Det här var min sista, den här, och jag kommer nog ta en liten paus ifrån den och köra igenom några som jag har liggande så först innan jag köper någon ny. Så den kan jag rekommendera, den är bra, går in snabbt i huden och så vidare. Den här visade jag faktiskt i min månadens favoriter. Jag har den och så har jag en vit som kommer komma i mina tomma så småningom. De här köper jag på Lagerhaus och jag tycker de är snygga flaskor och bra doft på dem. Verbena, olivolja, citrongräs är det i den här. Jag tror de kostar 2 för 100. Sen har jag den här som kvalificerat sig till månadens sämsta förra månaden, inte juni utan maj. Istället till Stockholm Facial Toner Fragrance Free Sensitive. Jag vet inte om det var något fel på min eller vad det var. Jag gillar märket men den här luktade jätteäckligt. Sen har jag en duschkräm från Yves Rocher. Purple Lilac. Den här luktade så jäkla gott. Den luktade syren. Alltså syren på riktigt. Ungefär som att gå ut och lukta på syren. Jäklar vad gott den luktar. Men de här är ju väldigt vattniga tycker jag. Så jag brukar köpa dem när de är billiga. Jag säger det varenda gång. Så jag har några stycken kvar. Den här var nog den godaste av alla. Sen har jag en handkräm, Aco Protecting Hand Cream. Det här är en väldigt tjock, very dry and sensitive skin. Och den här klipper jag upp för det går nästan inte att få ut det allra sista. Det är varför den är så tjock. Jag har haft mina problem med mina fingrar så att jag använder den på natten. Den går inte att ha på dagen för mig för då blir man skladdig. Den är bra för det om man har något särskilt problem tror jag. Sen har vi den här Rituals Miracle Scrub. För händerna som jag fick i en Look Fantastic box. Den här har jag faktiskt inte använt på händerna. För jag känner att det, jag vet inte riktigt vad det skulle få för effekt. Den luktade väldigt gott. Luktade något kokosaktigt. Och jag använde den på kroppen i duschen helt enkelt. Den funkar så där till det. Den var lite liksom tjock. Men jag tänker en handkräm. Ja, som duschkräm. Men jag tänkte att den blir bara liggande annars. För jag använde den. Så jag kommer inte köpa den igen. En deodorant från Rexona Aloe Vera. Alla mina deodoranter är så här. Antingen är de sensitive för känslig hud eller aloe vera eller någonting sånt. Och den här är helt okej. Den brukar jag återkomma till. Det finns på i mataffären liksom. För jag är så känslig under armarna. Den har vi en tandkräm som var med i någon glossy box här framme. Oral-B. Sån här 3D White Lux. Den. Och den här, någonting måste den göra för att jag använder den bara på morgnarna, inte på kvällarna. Och när jag har gjort det, att jag använder den både och, då börjar jag liksom ila mina tänder lite. Så de är ju lite starka de här, även om jag har lite känsliga tänder. Så att, nu är det slut i alla fall och jag kan inte säga att jag blev mycket vitare, men någonting bra gör det säkert. Jag kommer inte gå ut och leta efter den, men får jag den igen i någon box så kommer jag använda den. Sen har jag en till handkräm från Balance Me och de här köpte jag i något sorts set. Rose Otto. Jag vet inte vad Otto är för någonting, men handcream. De här luktar väldigt speciellt, får jag säga. Alltså, den luktar örtigt med lite rosor i. Men man vänjer sig vid handkrämer. Och den här är så här bra, man också har klippt upp den. Men den hade jag i väskan och så. Så jag gillar såna små handkrämer. Jag kommer inte gå och leta efter just den, för jag skulle nog vilja ha en lite godare smak. Eller lukt, heter det. Sen hade jag en från en Look Fantastic box också. Ja, jag hade något annat som var det. Corris Bergamot Päron duschkräm. Den här var jättebra. Man märkte att den var tjock och bra kvalitet. Luktar väldigt lite men gott. Men säkert dyr. Kan jag tänka mig, jag skulle inte gå och köpa en sån om det nu är dyr. Men det tror jag. Duschkräm, men den luktade väldigt gott. Sen hade jag den här, Ren Wake Wonderful Nighttime Facial som jag fick i en Look Fantastic box.
Den, oj, jag tror då, den tyckte jag luktade jätteäckligt. Den skulle lukta så här, vad heter det, citrus, typ apelsiner eller något. Men lukta unket på något sätt, med någon söt sliski. Och jag kan inte säga att jag märkte att oj, vad fin min hy blev efter den här. Så det här är ingenting jag skulle köpa igen. Sen har jag en liten flaska av Pixi Glow Tonic Skin Treats. Den här är ju, alltså man måste ha en större för att liksom se att det händer någonting, kan jag tänka. För den andra, den där tuben som jag precis kastade iväg, den kunde jag använda jättelänge, riktigt hur länge som helst. Den här använde jag ju bara på några dagar så är det slut. Men den här har fått väldigt bra kritik, har jag sett. Så att, ja, jag kan inte riktigt svara på om det är bra eller inte. Men jag skulle kunna tänka mig att köpa den igen för att testa. Den där måste jag ha fått någonstans ifrån. Sen har jag en liten Burt's Bees Lemon Butter Cuticle Cream. Den här har jag faktiskt lagt över i en annan burk, för de är så jäkla svåra att få av. När man, det går nästan inte, det är inte så skruv, utan nu man ska försöka dra, ni ser vad liten den är. Den här luktar jättegott, luktar citron, och den är väl helt okej. Men förpackningen är helt värdelös, så jag slänger den nu och så är vi nöjda med det. Sen har jag den här Multi Gin Inti Skin som vi fick i någon Lossybox, var det väl, som man ska spruta på där man har rakat sig, om det så att det inte blir inflammation i hårsäckarna och sådär. Och det här var ju töntigaste prov jag någonsin. Det räckte till 2 gånger. Nej, 1,5 gånger räckte det till. Så att jag har ingen aning om. Det här är säkert en jättebra grej, men det var ju alldeles, alldeles för litet prov. Och det där blev jag lite tokig på med Glossybox. De skickar så små produkter ibland, och då tycker jag de kan lika bra låta bli att skicka. Man blir bara irriterad. Sen Renu Lipton Eye Active Lift. Den här har jag haft i evigheter. Jag fick den i någon Glossybox för miljarder år sedan. Den här har jag använt som ögonkräm, och ibland har jag satt den så här. Det ska vara något lyftgrejs. Och den har jag bara använt på morgonen innan jag sminkar mig. Men den räckte så länge. Jag är inte så säker på att den här var så särskilt bra. Jag ville bara bli av med den, men den var inte dålig heller, utan det var bara sån här man känner att man vill använda slut på. Sen har jag ett gäng av de här tandblekningsprylarna. Dels har den här Mr. Blanc som jag fick i en box nyligen. Det var Look Fantastic boxen, de tre. Gillade inte dem. Jo, de här gillade jag på grund av förpackningen. De var lätta att få ut och det var bra applicering på dem sådär. Kan inte riktigt säga om jag märkte någon skillnad, för det ska nämligen vara så att man använder dem i 2 veckor för att det ska bli resultat, och det här är 3 stycken, 3 dagar. Men då kom jag på att jag hade ju 3 till från ett annat märke, Smile Lab, och då använde jag dem direkt efter, så att jag tänkte, ja men då är det i alla fall större chans att det blir ett resultat. Och de här var mycket sämre i förpackningen, de var mycket sämre remsor att få fast, man sätter man ju liksom tänderna. De här var sladdrigare och ja, allting. Så att skulle jag köpa några igen så skulle jag köpa de andra. Men jag kan inte se att jag fick några jättevita tänder. Jag tycker inte att jag har så himla gula tänder heller, så att ja, ja, nu har jag provat. Sen har jag 2 stycken prover från Elemis. En body cream och en anti-aging dagkräm. De här var bra. Det är sån här örtig doft som jag har lite svårt för. Så att jag kommer nog inte köpa dem igen. Jag kommer inte ens ihåg var jag fick dem ifrån. Sen har jag lite smink kvar i min låda. Hoppas att inte tiden tar slut snart, men det gör det säkert. Jag kanske ska göra så här istället, att jag bryter här och sen så tar jag en egen för sminket. Jag tror det görs. Vi ses om en stund i nästa video.